Och där släppte Ulf Johansson bromsarna på JA37 Viggen och släpper loss närmare 100 000 hästkrafter. Snabbt in med landningsställen. Och en roll direkt efter start. Kommer att stiga rakt upp och göra en roll på toppen. Och där kom den. Vänder nosen neråt och visar Viggens karaktäristiska profil med nosvingen. Passering, en roll, ryggflygning, men här stannar inte motorn. Roll åt andra hållet. Spikraka flygbanor. Och här återkom den bekanta gungan. Kommer tillbaka för att göra en looping framför publiken. Ner i en looping där flygplanet och föraren har belastats med ungefär 5-6 gånger sin egen vikt. Här har kvicka stigande raka rollar. Kommer in för att visa att det även går att göra långsamma rollar. En långsam, rak roll. Absolut spikrakt och utan att förlora en meter i höjd. Och nästa gång Viggen kommer in framför publiken så kommer vi att få se att det går att flyga långsamt med det här flygplanet också. Ungefär 200 km i timman med bibehållen manöverförmåga. Motorn i den här maskinen kallas för RM8. Utvecklingen av den motor som sitter i attack- och spaningsvingen, och det medger då en högre anfall. Och här sänker piloten hastigheten genom att höja nosen. Han flyger med så kallat högt alfa. Får samtidigt stötta med motorn, dra på mera gas för att bibehålla höjden. Och här går alltså inte fortare än ungefär 200 km i timman. Vingarna och hela flygplanet fungerar som luftbroms. Och i och med att piloten nu kommer att sänka nosen så kommer samtidigt hastigheten att öka. Han föredrog att visa Viggens enorma motorstyrka genom att fortsätta direkt upp i en stigning. Vänder tillbaka för att göra en
tunnelroll. Man kan tänka att det är 16 ton metall som far omkring här. Viggen väger fullastad med bränsle och yttre vapen ungefär 20 ton. Men vid det här tillfället så är flygvikten ungefär 15. Här kommer jaktviggen som kallas Borr. Det här svänger runt. Som ni ser så blir det lite avlösning. Och tar upp ungefär på 100 meters höjd. Och efter några manövrer i luften så kommer Viggen att visa sin ganska unika förmåga att manövrera på marken. Som enda militärflygplan i världen, enmotoriga militärflygplan i världen, kan det trixa på marken, backa, vända. Och man kommer också att visa vilken kort startsträcka som behövs för att komma i luften igen. Där vänder piloten jetstrålen framåt och använder alltså motorn som broms, stannar på uppskattningsvis 300 meter efter sen han satte hjulen i backen. Och backar. Vänder. Och gör en hel piruett på banan. Och här drar piloten på allt vad han har i motorväg, grundmotorn och efterbrännkammaren. I luften igen efter bara 300-400 meters rullsträcka. Just de här egenskaperna gör att Viggen kan baseras på landsvägsbaser, korta flygstråk och på så vis blir åtkomlig för fienden. Här går det nära ljudhastigheten, men man får inte överskrida, för då så uppstår det ljudbangar som inte alltid är så behagliga att uppleva på marken.
Efter landningen här så föreslår jag att vi tackar upp för hans uppvisning genom att applådera med våra händer och våra huvuden. Det ser han och uppskattar han säkert om. Sen var han nere igen och det vill se honom. Och med JA37 Viggen på marken tackar vi för oss från den avslutande flyguppvisningen här vid flygteknikdagarna på Västerås Hässlö. Tack, adjö.